här på Tvärminnets zoologiska station följer vi med vårblomningens utveckling både på kort sikt och på lång sikt från år till år. Och det vi har sett nu är att vårblomningen börjar tidigare och tidigare i och med att klimatet blir varmare och vintrarna blir mildare. Här vi i västra finska viken kunde istäcke fortfarande ligga kvar här under en kall vinter, och då skulle vårblomningen inte ha börjat ännu förrän isen skulle ha gått. Siktdjupet är 4 meter. Nu har vattnet börjat bli grumligt och det är ett tecken på att vårblomningen har börjat. Nu vet vi att vårblomningen har kommit igång och nu ska vi undersöka hur mycket alger det är i vattnet och vilka sorters alger det är. Och för att göra det så kan vi ta ett vattenprov. Nu ska jag alltså hämta upp vatten och samla det i en flaska som vi sen kan analysera i vårt laboratorium. Så där. Här ser vattnet klart ut, men det finns alltså väldigt mycket små växtplankton, alger, i det här vattnet. Och det är de som efterhand blir mat för djurplanktonet som finns i vattnet. Men som också blir mat för bottendjuren när de sjunker ner till bottnet. Och djurplanktonet och bottendjuren äts igen av fiskar, och på det sättet är växtplankton väldigt viktigt för att havets näringsnät ska fungera. Now I'm going to take a zooplankton sample to find out how much zooplankton there is and if it is showing up at the same time than the spring bloom. Nu ska vi ta upp en sedimentfälla, och den använder vi för att bestämma hur mycket växtplankton som sjunker ner till havsbottnen. Om vi nu ser i den här sedimentfällan så ser vi att där på botten så ligger det en del sånt brunt material. Och det är alltså växtplankton som har klumpat ihop sig och börjat sjunka ner mot havsbottnen. Och när det sjunker till botten så blir det alltså tillgängligt för botten, faunan. De får alltså mat den här tiden på året. Det ska bli intressant att se vilka alggrupper som förekommer rikligast i årets vårblomning. Vanligen är det 2 grupper av alger som dominerar vårblomningen här i våra vatten. Det är kiselalger och dinoflagellater. Ofta är den ena gruppen viktigare än den andra, och det varierar från år till år. När man tittar in i mikroskopet så ser det så där vackert gyllenbrunt ut. Och den färgen kommer från ett pigment som finns både hos kiselalger och dinoflagellater. Och det hjälper algerna vid fotosyntesen.
de senaste vintrarna som har varit milda har vårblomningen börjat redan i slutet av mars, alltså en månad tidigare än vad som var vanligt för ungefär 20 år sedan. En viktig fråga är hur näringsnätet, hur havets näringsnät reagerar på de här förändringarna. Kommer djurplanktonet till exempel att hänga med i de här förändringarna? Och det är också någonting vi undersöker här på Tvärminnesologiska stationen.